Ja, jag fick en synpunkt under pausen som jag skulle gärna vilja lyfta och förtydliga. För jag tycker att det är en väldigt viktig synpunkt. Och självklart är att bland annat då, så talar jag om att vi alla är offer för den här typen av fenomen. Då. Men självklart så är vi offer på olika sätt. Vissa har ju mer utsatta än andra. Men också har vi också ett individuellt ansvar i vårt agerande att faktiskt ändra på oss själva och också personligen i vår omgivning. Då. Så jag vill bara lyfta det och säga att det är bara, alltså man kan ju skylla på att vi är offer och så behöver jag är offer för den här strukturen så har jag, makten ligger inte hos mig. Det var inte så jag menade, utan makten, vi har ju alla makten att förändra och tillsammans kan vi förändra ännu mer. Det var en av de sakerna som jag försökte då berätta för de 50-60 män som jag hade då, som jag hade en kurs och där jag berättade, frågade då, hur många har det här problemet att ni inte vågar låta era barn studera på annan håll? Och då var det 15 av cirka 50 personer hade samma problem. Mm. Och då menar jag på att om ni tar ansvaret och går ihop och skulle någon då prata illa om er, så då sätter ni stopp. Och om ni börjar med att låta era barn kunna nå sina drömmar genom att studera kanske i Umeå eller något annat ställe, då visar ni att ni har tagit, då har man tagit ett ansvar och då kanske det börjar där. Jag märker samma sak med personer i min omgivning, att när jag börjar jobba så som jag gör, nu ser jag också mina ungdomar, mina studenter som är med mig i ett år utbildas och sen kommer de ut tillsammans med mig och föreläser och påverkar andra människor. Så tillsammans kan vi göra och individen har ju förändringsmakt att förändra. Även om vi är under vissa strukturer och lyder vissa regler som vi, vissa normer som är inte är tydligt uttalade. Mm. Jag har tre frågor till, en fråga till var och en. Mina, du sa någonting att man, de som dödar sina barn som de älskar. Det är lite problematiskt för att om vi tänker på alla hedersmord som har skett i Sverige och i andra länder, inte minst i Kurdistan och Kanada. Där ofta som man gör barnet till en fiende. Du vet att man kallar flickan eller kvinnan för hora, och man, till exempel den tragedin som skett i Kanada där en, tre flickor, tre systrar och en mans första fru dödades eller puttades i en bil i en sjö. Där det finns en videoklipp där säger han, pappan säger, de var smutsiga råttor, de förtjänade bara döda, bli mördade. Så jag tänker liksom att ofta man, många svenskar pratar om att hur kan man döda sina döttrar. Så jag tänker att när de kommer till den här punkten, då de här flickorna eller kvinnorna är inte älskade barn, utan då är liksom de förvandlas till mönster. Så vad säger du om det? Hur kan man... Exakt. Nej, men, du pratar om utgången. Alltså, det var inte det jag pratade om, eftersom det är en process. Och jag ser hela processen. Från att den här flickan förvandlas till någon hatad individ. Och det är ju den processen som jag som forskare försöker egentligen studera lite närmare på. Vad man kan göra för att minska de här negativa känslorna så att den här frustrationen tar över och gör den här flickan till en hatad objekt. Mm. Och det är där ofta morden sker, när de här männen i familjen, eller familjen, alltså ibland behöver det inte vara männen heller, det kan vara till och med kvinnor också, som ser sina döttrar, som på något sätt hotar deras ställning i familjen. Jag har ju kommit till den punkten också, mammorna också, när de försöker tygla sina döttrar ofta, så ser de också sina döttrar som hot gentemot sin egen ställning, sin egen position i samhället. Och då börjar de också utveckla väldigt negativa känslor gentemot sina döttrar. Alltså, varför gör hon så där? De blir förbannade, de blir frustrerade, de blir arga. Och för mig som jobbar med psykologi är ju viktigt att försöka liksom studera just
de mekanismerna som väcker de här liksom negativa emotionerna som leder till att den här lilla älskade barnet till en viss ålder som en prinsessa plötsligt förvandlas till en hora som ska elimineras, liksom som en skamfläck som ska elimineras. Och det är de mekanismerna tycker jag vi allihopa bör studera lite närmare och försöka liksom hjälpa de här familjerna i arbetet, i preventivt liksom, i det preventiva arbetet att försöka minimera effekterna av så att de här emotionerna inte blir så starka, frustrationerna inte blir så starka. I de familjer där papporna, när det liksom går lite tid och papporna verkligen kan förstå sina emotioner, att nej, men hon är inte alltså så illa som jag trodde då på grund av den pressen som jag hade på mig, då förändras ju de här negativa känslorna mot någonting annat, mot förlåtelse, mot återförening, än att det liksom. Och jag träffade en pappa, han säger liksom, om jag hade dödat henne då när jag var så förbannad, då skulle jag gjort det. Men det hade gått en viss tid och tiden hade hjälpt till som en moderator gentemot de här negativa känslorna. Och det är där vi måste se familjevåldet lite annorlunda jämfört med gatuvåld. Det är därför jag säger att de älskar ju sina barn mer än oss allihopa. Men de kommer till en viss punkt där kärleken förvandlas till hat. Och vårt ansvar ligger i det, att försöka se de mekanismerna som förändrar de här emotionerna. Har du hittat några mekanismer i din forskning? Vad finns det för mekanismer som tar den här personen till den punkten som kan tänka sig döda sitt barn? Mekanismerna är ju just den här när den här individen liksom blir väldigt mycket frustrerad. Vi har ju de teorierna, frustration, liksom aggressionsteori inom psykologin. Okay. Och när de här individerna liksom samlar på sig väldigt mycket agg, och när egentligen målet är inte riktigt klart heller. Man vet ju inte vart man ska rikta den här aggressionen mot. Och då blir ju läckorna målet. Jag tror just det här sistnämnda, att det blir ju, jag får ju oftast frågan, men varför gör man det här? Och det är ganska enkelt egentligen. Liksom. Det är lättare att ge sig på individen än på kollektivet. Istället för att många tycker att alltså det blir den lättaste vägen att gå. Dels att omgivningen kräver ju att någon faktiskt måste göra ett exempel. För att om inte jag straffar min dotter och min dotter får göra som den vill, då kanske finns det risk att din dotter också gör det och fler gör det. Varför blir inte hon straffad? Så, och så, på något sätt så förstörs ju hierarkin och du vet, det blir liksom matänning på regler. Och därför blir det skapas en viss mobb. Liksom. Det ska man tyvärr följa i många det. Va? Så det blir enklare för mig att straffa min dotter än att jag skulle gå emot hela massan. Och dessutom så finns det där att än så länge har jag inte stött på att någon faktiskt vågar ställa sig upp för sin dotter så är så här, eller för sin son. Så är så här, nej, men det här är min dotter och min sons val. Ni får göra precis vad ni vill. Utan många gånger lever man ju också i rättslösa samhällen. Liksom. Det finns ingen rättsstat som kan faktiskt hjälpa individen. Utan då är det ju mer det kollektivet som bestämmer och då är det de normerna som gäller som man följer. Ja, det var en tanke som det var intressant. Tack för presentationen. Jag tänkte att dels kanske det är bra att man lyfter upp lite måttdiskurser också i det kurdiska samhället och mot sådana våld inom familjen, mot kvinnor. Jag tror ibland man saknar det kurdiska samhället är under förändring. Om man jämför med 10 år eller 20 år, nu är det mycket bättre. Det är nuläget idag i Kurdistan, i flera städer, där finns demonstrationer för att försvara kvinnornas rättigheter samtidigt. Man kan se kvinnornas roll i samhället. Man kan säga den förändringsprocessen, det är en ljusning på något sätt, det visar förebilder. Och de exempel som du säger och mina, även dina dikter visar att hur man kan ta avstånd från. Och då äntligen vi människor fortfarande har ansvar. Det som jag tog det samtalet med dig angående
Man kan ha strukturalistisk, även om det traditionalister säger, men vi kan inte göra, vi är under ockupation och vi har stammar och vi har traditioner för att normalisera den här processen. Nej, det är inte så. När 14-årig flicka dödas och ingen tar sitt ansvar, tar henne och ordnar någon hederlig begravning för henne mitt i Diyarbakir och en liten svart påse när man begräver det. Det är ingenting med kolonialismen, ingenting med stammar, ingenting med partier, ingenting med möjligheter att göra. Då individer tar sitt ansvar, grupper tar inte sitt ansvar, politiker tar inte sitt ansvar, organisationer. Och därför är det viktigt att visa att de som tar sitt ansvar, lyfta fram dem som förebilder. De som tar avstånd, lyfta fram. Det var en ljusning, en sån flicka när man begrävde efter några dagar, det var riksdagsledamöter och övriga 50-tal kvinnor. Man kan säga ladda blommor och en vit tyg för att avsluta den processen, den här heliga processen. Jag tror därför det är viktigt. Normer och värderingar tillämpas av individer. De sätter ramar, men individer som handlar på organisationernas vägnar, på normernas vägnar, på värderingarnas. Och därför man ska tydliggöra den ansvaret. Vi kan göra skillnad. Du gör skillnad, du gör skillnad, du gör skillnad. Jag kan göra skillnad. Det här mötet är skillnad, oavsett hur många kommer. Att göra det och sen på något sätt visa att den förbättring i samhället gentemot för 50 år sedan eller 30 år sedan, det finns tydliga motdiskurser från södra också. För 10 år sedan ingen diskuterade. Nu på regeringens nivå de senaste 5-6 åren man diskuterat mycket hur ska vi kan göra. Fortfarande är det stora problem. Om man säger nolltolerans, en enda människa om dödas eller utsätts för tryck, det är för mycket. Men den förändringen för att visa mot diskurser, de som försvarar sina positioner, att det är inte accepterat, det är nolltolerans. Och den är viktig kanske att lyfta upp också, den förändringen i kurdiska samhället gentemot tidigare. Jag kommer från samma område som Fadimes pappa. Jag har ingenting gemensamt med honom att göra. Man kan säga med tanke på att vi pratar samma språk och så. Men det betyder inte att man ska bara ta honom också offer och ta inte ansvar eller runt omkring familjen, mammor, styrmammor och övriga runt omkring hela konstellationen. Det var den tanken. Jag kan ju bara lägga till där en sak som jag tycker är väldigt intressant. Mina föräldrar berättade, jag har inte satellitkanaler för där jag bor, ja, i Malmö. Ja, men mina föräldrar har ju hemma och så ofta så lyfter ju mina föräldrar. Ofta när jag är på besök hos dem så säger man bara, kolla det här programmet ska jag titta på. Och det är också den massmediala uppståndelsen eller den, jag ska säga, förändringen kring det här. Att ibland så är det faktiskt religiösa ledare i tv som får svara på de här frågorna. Och många av de här religiösa ledarna ger ju faktiskt väldigt positiva och demokratiska svar och värderingar som de sprider. Det pågår ju, alltså det finns hundratals program om de här problemen som faktiskt upplyser hela det kurdiska samhället genom satellit, tv-kanaler och så vidare. Och där, de sakerna får oftast många av våra grupper utanför och även västvärlden ser ut i de förändringarna i Mellanöstern och bland annat bland den kurdiska folkgruppen. Jonas Otterbäck som är då etnolog tror jag från Skåne och jag jobbar just nu på Lunds universitet. När han föreläser och får frågor kring de här, han säger ju att kurder är den grupp som faktiskt hörs och syns mest när det gäller hedersfrågan. Och det handlar inte om att kurder är de som faktiskt utövar hedersvåld mest, utan framförallt det är kurder är den grupp som erkänner våldet och arbetar emot det och försöker förhindra det. Och det är någonting som jag tycker, på tal om heder, är väldigt hedervärt för oss kurder, att vi faktiskt erkänner att vi har ett problem i vårt samhälle som finns i många andra samhällen också, vi gör någonting om det. Och det är också en sak som man bör också lyfta upp oftare och visa liksom att det görs lite grann men vi kan göra mycket mer. Och det är där bland annat individerna och gruppernas ansvar kommer igen. Ja, först jag tackar för att ni kom hit. Jag trodde det var intressant ämne, alla fred. Men det handlar inte om, man kan säga, varför det blir så. Det är vi människor ofta, oavsett det är kurd eller afrikan eller svensk, vi har dubbel identitet. Så jag som är pedagogik talar om det, vi har dubbel identitet.
vi vill, men det är inte jag, måste han göra. Det måste hon göra, offra sig. Det betyder att vi är så fegiska, vi vill inte bli offer till majoriteten. Det är vårt värsta problem. Och det som han säger, det är jätteintressant att man vågar framföra sig på, man kan säga, man en fint och vit ljusväg till alla. Annars får jag själv göra kort. Men på mitt ideologi, när inte jag bor i Sverige, det är 30 år. Nej, för 35 år, 40 år tillbaka när jag var i mitt land. Jag tänkte att det fanns ingen man och kvinna, ändå biologiskt är vi olika, vi är människa. Men hur mycket jag accepterar till praktiker på grund av grupptryck eller religion eller kultur. Jag accepterar detta. Det är det jag frågar. Och angående hans dikt, jag blivit förvånad. För några år tillbaka, jag skrev med vind och sol och kropp. Jag hade lika nästan 90% dikt. Men jag har inte publicerat det, tänkte jag. Jag har inte publicerat det med dikt. Kanske hon läser samma dikt. Nu kanske du blir inspirerad. Faktiskt, jag är tacksam. Ändå är jag mycket tacksam att ni har kommit hit. Jo, men apropå på just de mekanismerna som du lyfter fram, de är jätteviktiga. Och jag har ju skrivit, du kanske har läst min avhandling, jag har liksom tagit upp just de mekanismerna, just hur vi påverkas som individer utav de här strukturerna. Men de är inte lätta att förändra över en natt, utan det tar ju lång tid innan man kan egentligen kan klippa av de här rötterna och försöka liksom ta ansvar, individuellt ansvar, för att kunna bekämpa någonting väldigt, enligt mig då, väldigt djuprotat historiskt som ligger ryggmärgen någonstans hos oss allihopa, tycker jag, liksom lite implicit, utan att vi är ibland fullt medvetna om att vi besitter de här tankarna. Så det är bara liksom medvetandegöra det, liksom lägga det på bordet, att kunna debattera om det, att kunna diskutera. Det är ju de stegen som vi måste börja med. Men sen kommer ju arbetet att fortsätta framöver också. Får jag en liten kommentar på? Ja. Innan vi, angående hennes fråga på två tillbaka, jag tittade på en fakta dokument av Jordaniens dokument. 76 herdsmors fall som de dödade deras söner och flickor. Nästan 95% de ångrade sig, men det är för sent. Den andra saken, innan ni alla känner ni Abdurrahman Qasemlo när han blivit offer. Innan han dog på skildagar, han hade en möte här i Kulturhuset i Stockholm. Och vi var 43 människor vi var där och han började prata. Och vem måste någon bli offer? Han sa när jag bildade parti, jag pratade för min pappa. Pappa, du är mycket rik och du har mycket mark och traktor och sånt. Vissa folk, de har ingen mat att äta. Vet du vad han sa? Så pappa sa till mig, min son, du pratar precis lika som imamerna. Gör vad du vill, men rör inte mig. Och han sa till pappa, pappa sa, vi kommer aldrig se en helt kordosan och en flagga som är i sand. Det måste man börja med sig själv. Det är ett problem. Ja, det är alltid ett problem. Ja. Jag tackar mycket. Jag var förkänd mentor och jag hade annan hjälp på det. Men det är en ex, jag vill, det var en film som hette Heart, jag tror. Och det var en frihetskämpare mot England. De berättade, det var jättekul för kvinnor. Den sidan också som ni berättade, jag tycker det. Och de kämpar mot England. Nästan de blir fri eller vinner kriget. Men England, kungen säger till lord, alla lordar. Nu ger tillbaka den första kvällen som vi tar bort. Och om ni krossar de den som kämpar mot oss. Ni ska på så regler att ni är rätt att döda andra kvinnor också. Och det är alla lord från Wales, de börjar mot frihetskämpare. Och det är de förlorade den
kriget. Och de blir koloni en gång till. Det var det beror på den frågan. Vem försvarar den som har inte skrivit den regler? Från det är inte från muslimska tiden. Före muslim som i väst, jag har hört. Och det var nu vem försvarar det att de ska leva den såna regler. Att döda någon annan människa. Att rädda, att döda. Och jag tror inte som kämpar för friheten i Kurdistan eller andra länder. Det är inte bara i Kurdistan, det är hela världen. Det finns den problemen. Från Jesus, jude och till Mohammed. Den, om vi säger det, religion, historien. I grunden finns där också. Man kan läsa. Men nu, vad gör vi? Vem försvarar och vem emot? Precis, det har ändrat lite profit som jag ser. Och som jag ser i Kurdistan, det som en stark kvinnorörelse i hela området, bara i kurderna har. Om vi kollar på Turkiet, norra Kurdistan, jättestarka kvinnorörelser och kämpar mot den problem. Och det var kul att se sådana utvecklingar inom samhället. Jag tackar så mycket. Okej. Jo, jag hade en fråga till dig, Allan. Om du kan bara förklara det här omogna maskulinitet. Och sen en grej till. Jag blev så glad när du läste den dikten om könsstympning, kvinnors könsstympning. För att det här är också en fråga tyvärr att det är just i södra Kurdistan, i irakiska Kurdistan, är väldigt brett problem och det är över hälften av, nu har minskat lite, men det var runt 77% av alla kvinnor och flickor är könsstympade i södra Kurdistan. Och det är därför liksom, jag önskar att vi hade några män, för att det här är samma sak som hedersproblematik, att vi kvinnor, det är inte bara kvinnors fråga, det är männen precis som, det här är ett otroligt bra exempel, att du föreläser och försöker upplysa andra, att vi behöver män, alltså det saknas män kunna. Det går inte liksom, det här är, det går inte bara kvinnor liksom prata om det här. Så jag tänker, jag önskar att vi hade några män, kurdiska män, sitta där och skriva dikter eller vad som helst, bara kunna våga nämna ordet könsstympning, för att Kurdistans parlament 2008 vägrade använda ordet könsstympning, men det blev förändring. Det är liksom apropå det här liksom, det blev förändring också, där blev förbud 2011, men tack så jättemycket för att du vågade skriva en sån dikt. Ja, kan jag bara ta i den? Anledningen till faktiskt att jag tog upp det här är att jag tänker att det är en typ av våld som man inte tänker på. En våld mot kvinnor som många inte anser är våld mot kvinnor. Och som jag sa i dikten, att det förstår det många. Jag vill säga i de här afrikanska byarna med gamla kvinnor som knappt kan se med en ohygienisk, eller många dör i infektioner och har komplikationer resten av livet och sånt där. Och det är en sanktionerad våld som är helt okej. Och som precis som jag sa i den där då, att man tänker inte att det liksom man tar i den här lilla flickans könsorgan, utan att man förstår det samtidigt. Om du tänker en våldtäktsman som skulle våldta en flicka, och inte bara nog med att anta en kniv och skära ut den, då skulle alla, det skulle bli falsk nyhet. Alla skulle bli så skrämda. Men man gör det här utan ingen, det har ju pågått. Och jag tänker på just det här, även just det här med våldsmekanismen och kanske inte liksom vi tänker på rent historiskt var det kommer ifrån. Könsstympning kommer från faraonernas tid. Och det är ju en, som jag säger, en faraonska ignoransen som fortfarande lever idag. Det fanns innan islam, långt innan kristendomen. Och det var ju då när männen hade bestämt sig att börja kontrollera kvinnors sexualitet. Och då hade det här hemska grejen börjat. Och många, till exempel de här afrikanska länderna som Gambia, de har inte det minsta aning var det här kommer ifrån. De tror att det
i Koranen att kvinnor ska... De har ingen heller. De vet ju, men de vet ju, de tror ju det. De tror att det är religionen som sanktionerar det här. Men bara igår jag pratade med min bror och sa att enligt Bibeln, jag är kristen, är ju det att den här konventionen mellan Abraham och Gud är att Gud hade sagt att du och alla män och dina slavar och allt det här, de ska ha det, de ska bli omskurna och så att som visar att de tillhör mig till exempel. Då. Men det var männen, inte kvinnorna. Så, men jag tänker just det här med att idag vi lever med så gamla tusenåriga traditioner som kommer från Egypten som har spridit sig till de lilla minsta byarna i Afrika och allt. Och de har inte en aning var det kommer ifrån och varför de gör det. Men det har blivit en del av deras identitet, en del av deras kultur. Så de kan inte tänka sig och inte göra det. Tack. Jag kan bara säga att jag har ju varit delvis kopplat till det, sen kommer jag att besvara din fråga. Jag har ju varit aktiv inom RFSU, Riksförbundet för sexualupplysning, i över 16 år. Jag har varit sexualupplysare och informatör, men jag har också suttit i RFSUs förbundsstyrelse i 10 år och arbetat med de här frågorna, där vi bland annat tog fram en skrift som handlar om manlig omskärelse. Så att kvinnlig omskärelse kallar sig för könsstympning i lag. Det finns ju många krafter i samhället som vill ju alltså på något sätt då försöka även då klassa manlig omskärelse som könsstympning. Och de som försvarar manlig omskärelse säger ofta så här, men det gör det renare, det är av hygieniska skäl, att det är bra att göra det och så vidare. Där man, och hittills har faktiskt, det har inte ägnats så alltså adekvat forskning åt det här för att kunna bemöta de här myterna. Förutom bland annat RFSU-kliniken som är idag en forskningsbaserad klinik som jobbade fram en hel skrift om de negativa effekterna av manlig omskärelse och omskärelse på pojkar och så här. Och det finns en hel skrift om det som man kan ladda hem och läsa. Bland annat att förhuden har en viss funktion, att den bör finnas där och så vidare. Men det intressanta är att när man diskuterar med folk kring omskärelsefrågan, då har man tusentals olika argument för varför det är bra. Och kunskapen är inte hämtad ur kunskap, utan det finns ju olika myter kring vad omskärelse är bra för och varför man gör det. Och det är en tradition som är i många tusen år som man lever efter. För det har ingenting med islam och judendomen att göra att män omskärs, utan de flesta viktorianer som flydde från England, utvandrade från England till USA, 2/3 av amerikanska män som är kristna är omskurna. Varför? För att under viktorianska tiden i England så sa man ju så här att om man klipper av förhuden på pojkar så kommer de att onanera mindre. Det var för att begränsa sexualiteten. Och när de utvandrade till USA och så fortsätter de som en tradition att omskära pojkar. Och det här är en tradition som fortsätter och som faktiskt skapar, alltså det skadar våra barn. Det som du beskriver, det är jätteintressant. Jag har ju sett och läst många fall där i vissa länder så omskär man ju pojkar när de är faktiskt 12, 13, 14, 15 år gamla. Och de kommer ihåg det. När jag har föreläst om det här, unga pojkar i Malmö har kommit fram till mig, 12, 13 år gamla, och berättar hur de minns när deras farbröder höll dem och så kom en gubbe i vit klänning och så klippte av dem förhuden. Det började blöda och så har man en fest om det här. Så att, och det kostar ju en massa pengar. Och så det har ju olika, så det finns ju både manlig och kvinnlig omskärelse. Alltså, bör inte praktiseras, anser jag. Men till din fråga när det gäller, alltså, det finns olika typer av maskuliniteter och all maskulinitet är inte negativt. Framförallt när man beskriver det här, omogen maskulinitet handlar om då den överordnade mannen som hela tiden ska skaffa sig makt genom bland annat att använda våld. Och den omogna maskuliniteten också är att mannen behöver hela tiden man alltså måste på något sätt hävda sin överordning, och man gör det även när andra förlorar sin överordning, så försöker man kollektivt upprätthålla det. När vi pratar om till exempel våld och förtryck i hedersnamn, om en kurdisk man slår sin fru eller någonting, då säger man att ja, men det är ju hur de hans kultur som gör så här. Men om en svensk man gör det, skulle man säga att han är sjuk i huvudet, han är ju på alkoholpåverkad, drogpåverkad med mer. Men det intressanta är ju då att när man frågar vad är kärnan till det, då skulle han säga att ja, jag gjorde det för att min fru betedde sig på ett opassande sätt.
då skulle även andra svenska män, om man frågar dem så här, vad tycker ni om det? Då skulle alla säga så här, ja, jag förstår honom. Jag förstår varför han slog sin fru, men jag tycker inte att det var rätt. Men det är ju den här förståelsen som är en del av den omogna maskuliniteten, det vill säga att om man inte får som man vill, då skulle man kunna använda våld för att kunna göra det. Den omogna maskuliniteten handlar ju också om att vi erkänner inte som män våra begränsningar, och det här kan jag inte som man, därför lämnar jag någon annan om man gör det bättre än mig. Det var därför jag tog exemplet med kungarna. Vi har ju, vi säger det, presidenter, diktaturer, alla det här skapet, när man är helt maktgalen och vill behålla sin makt. Men mot polen till den omogna maskuliniteten då, så här, så, som man säger då på engelska, immature masculinity, har man då mature masculinity, då är det då en man som är faktiskt trygg i sig själv. Så här, den omogna maskuliniteten börjar ju där barn faktiskt vill ha hela tiden, de vill ha alltid själv. Den omogna, den prinsen som är då, som leds av omogen maskulinitet, vill ju vara alltid i centrum. Folk ska skratta åt hans skämt i hovet. Och så ska man döda man alla sina bröder för att man själv ska kunna få makt. Liksom, va? Men den mogna maskuliniteten ger ju att faktiskt man är så trygg i sig själv. Man ger utrymme till andra män, att till andra personer, att också man delar makten med sig. Man delar utrymmet med sig. Och den mogna maskuliniteten är jätteviktig att vi faktiskt bekräftar och bejakar för att kunna ge killar framförallt och också män få en trygghet i sig själv. Att det är manligt att ha rosa färg till exempel. Alltså att bryta mot normerna. Så länge jag bryter mot normerna och gör det på ett sätt som inte skadar någon annan. Då är det är min maskulinitet, det är jag som väljer det. Och ingen kan ju faktiskt påverka mig att gå i det andra spåret. Och det är den mogna maskuliniteten som jag helt säger att både vi som pedagoger som arbetar på skolan, men också föräldrar, både mammor och pappor ska försöka vara. En mogen, som min pappa har till viss del väldigt mycket mogen maskulinitet. För honom är det inte så viktigt. Och det här har jag sett hemma. Det är också en av anledningarna till varför jag gör det jag gör idag. När vi var små, min pappa, min mamma har axelskador. Min pappa hjälpte min mamma att diska, att städa hemma. Men vi fick aldrig berätta det utanför hemmet. För då skulle då folk, så förstår jag menar va? Och idag, min mamma jobbar aktivt, min pappa är förtidspensionär. Men han har ingenting emot det. Han behöver inte hävda sin maskulinitet genom att det är han som kontrollerar ekonomin, även om det är min mamma som jobbar. Men omogna män gör ju det. Även om de inte tjänar pengarna själv, så ska de ha kontroll på familjeekonomin. Tack. Ja, det är mycket att prata. Jag tror vi har inte mer frågor. David, kuddarnas ordspråk, man säger skedet och kynet som det är lejon är lejon oavsett han är hon. Jag tror det var någon berättelse lite ironiskt från Kaukasien kurder och någon säger att jag ser skedet och kynet som det är lejon är lejon oavsett han är hon. Och då säger nej, lejon är lejon. Och man är man och kvinna är kvinna. Ibland, jag tror det är viktigt också, alla har sina förutsättningar utan att blanda. Även i 60-talet, kvinnorna började likna sig män på något sätt. Klädsel och utseende, övningar. Jag tycker det är bättre att alla med sina förutsättningar med mänskliga rättigheter, de universella lever. Man behöver inte likna varandra, göra samma sak. Jag gillar inte någon maträtt eller klädsel eller andra. Man behöver inte göra att det är fel. Tills jag inte problematiserar andras val. Ja. Och jag tror där ligger problemet. Ibland man ska, jag tror att konsten att leva med skillnader, med jämlika rättigheter, är bättre istället för att man ska likna varandra. Därför det var den ironiska lejon är lejon. Och ibland man säger att National Geographic också, den hannar på något sätt har stora makten och de honorna. Och han är på något sätt lider för att de ska ta hand om sina ungar och övrigt. Jag tror det är viktigt att man allsett tänker på deras skilda förutsättningar. Och det blir man kan säga bättre istället för att man ska tvinga. Till exempel sådana färger, ibland man säger att ja, jättebra du gör, men om ingen problematiserar ditt val, det är helt okej. Någon annan kan välja någon annan färg. Att den mångfalden, skillnaden att leva tillsammans utan att göra maktordning mellan de färgerna, klädsel och övriga val, kanske en lösning.
Och det är den mogna maskuliniteten förespråkar. Mm. Att man är trygg i sig själv, att man gör sina egna val och utan att det som omogna maskuliniteten är att man försöker upprätthålla en viss ordning och så här ska det se ut. Det är de här killarna, som mina ungdomar som jag jobbar med dem år ut år in. En kille, jag kan bara ge ett exempel, va? De pratar alltid om att om en tjej har flera partners så gör hon en slampa och så vidare. Men vad händer då när du själv träffar en tjej att du blir förälskad i? Och många gånger det vi gör det är att vi försöker hitta lösningar som egentligen inte är lösningar. Det är att blunda för verkligheten. Så vad gör ju många killar som faktiskt, där det här spelar stor roll för dem? Jo, de åker till en annan stad att skaffa sig en flickvän. För att då, när jag tar min flickvän från Stockholm till Malmö, då vet ingen i Malmö vem hon är. Så om hon har haft 100 relationer eller en relation, det spelar ingen roll. Jag accepterar henne, men det viktiga är att också min omgivning accepterar henne. Och jag har jobbat mycket med våra ungdomar. Så en av killarna, efter 3 års kontakt han har haft med mig, han är ju 27-28 år gammal. Och så ringer han till mig och säger han så här, du, jag har träffat en ny tjej. Och hon frågar mig, hur många partner har du haft? Och då har jag sagt så här, nej men det är inte viktigt då. Och så säger han, vill inte du veta hur många partner jag har haft? Och då säger jag så här, nej, det är minst viktigt för mig, för att vi träffar varandra nu, det är nu det gäller. Jag bryr mig inte om vem du har haft. Och så ringer han till mig och säger, det var så skönt att känna så att jag inte bryr mig om hur många partner hon har haft tidigare. Och så här, och jag menar så att det är den här mogenheten som vi behöver uppnå någonstans, va? Och jag tror att apropå på ditt Adam säger ju, kvinnorna, om vi vänder på det hela, så är det ju väldigt många kvinnor också som upplever just den här identitetskrisen, att de försöker förlikna sig till män liksom, och använder väldigt många symboler som associeras med manlighet. Och det är samma sak egentligen om tryggheten. Om människorna finner sin inre trygghet med sitt kön, liksom, könstillhörighet, så kommer inte de här symbolerna användas längre för att kunna få bekräftelse för vad man är för sånt. Mm. Vi själv har upplevt det när vi var inom partipolitiker. Så under dessa år vi försökte härma våra partikamrater som var så manliga för att vi ska räknas, höras och accepteras. Sen när jag blev ordförande till Kvinnoförbundet, då jag började göra en revolution i mitt liv, på mig själv, och började klä på mig som kvinnlig och smycka mina naglar. Och när jag kom till möte då så de protesterade mig, sa, vad händer med dig, säger han, du har blivit helt annat. Då säger jag, det räcker. 30 år jag har levt som är. Jag har blivit som en man. Min sitt sätt, prat sätt, diskutera, allt som jag har blivit som en man. Men nu jag ska leva som en seiran. Jag är en kvinna, en seiran, en vacker och duktig kvinna. Så de började skratta till mig och säga, vi har inte mer att säga till dig. Det är det, att så länge när vi börjar acceptera varandra som vi är som är, då börjar det bli lättare att lösa problemet. Vi i Kvinnoförbundet har tagit steget för 20 år sedan att jobba med sådana tabubelagda frågorna. Vi har fått mycket problem med Kurdiska riksförbundet när vi var där, bland männen, Kerkes var där också. Vi har diskuterat och bråkat mycket, men jag tror vi har ändrat mycket också inom Kurdiska riksförbundet, inom kurdiska samhället. Men steget går väldigt långsamt. Det är jättelångsamt framåt, men ändå vi kommer att fortsätta. Jag vill tacka alla. Det var jättefantastiskt, jättebra, fina, viktiga synpunkter. Tack.